det varit en lång process. Det var inte så att de kom och gav mig rollen som en blixt från klara himmel, utan jag fick ju en, det började egentligen med en provfilmning som jag fick bli kallad till efter en spelning där någon hade sett mig i publiken och tipset. Och då, det, så mitt beslut var att gå på den provfilmen, och sen allt som hände efter det var ju bara att det rullade på efter det. Så att jag gick på provfilmen och sen så kallade de mig till en gång till, och det hade jag inte räknat med. Så då blev jag ju liksom jätteglad, och då blev det blev mer och mer allvar, och man studerade mer och mer, och så fick jag komma en gång till. Och sådär, och då fick jag göra ännu mer saker som blev svåra, alltså mer och mer utmanande sådär. Så att när de väl ringde så att jag hade fått den, så var man helt... Vad har varit roligast under inspelningen? Alltså jag måste nu hålla New York-resan som det roligaste. Eller i alla fall det mest spektakulära, det var ju det vi började med också. Så att det var ju helt makalöst att få komma plötsligt till Harlem och stå där och 50 amerikanska statister och stå i en guldklänning, och så det var så spacat. Och speciellt stämning också där, det var jättekul alltså. Vad har varit jobbigast under inspelningen? Alltså det krävdes ju en del. Det var en del scener som var riktigt, alltså fysiskt jobbiga faktiskt. Till exempel i New York, när vi alla hade jobbat i 12 timmar och var helt utmattade och alla skulle hem, så Edda, nu ska jag stanna. För nu ska vi spela in gryningsscenerna. Och då var jag så trött så att jag höll på liksom, jag somnade mellan tagningarna. Och då var det så här, vakna, nu ska du se sprudlande och glad och nyfiken ut. Så det var ganska, alltså faktiskt fysiskt krävande liksom. Men emotionellt sett så kan jag inte peka på exakt scen, utan det var liksom en helhetlig, att hoppa i båten och köra bara. Hur var det att komma in och jobba med Kjell Bergqvist och Sverre, som ändå har gjort en hel del mer filmer än? Ja, gud, alltså det var ju jättekul. De är så professionella, och Kjell blev så inspirerad av att se honom och hur han agerade. För i mitt fall så började det med att jag gick helt på känsla bara, såklart. För jag har ju aldrig gjort något skådespeleri eller kan någonting om det, så jag gick bara på känsla. Och det gick ju bra, och sen så efterhand så fick jag lära mig mer och mer teknik faktiskt. Okay. Och det var då kul att få se hur Kjell jobbar till exempel med att göra precis samma rörelse, för man ändrar kanske bara någonting litet, att man får mer och mer kontroll på sig och blir mer och mer medveten och mer professionell. Och till slut kan man också släppa sig själv mer och mer och våga mer på något sätt. Till exempel jag fick lära mig att gå amerikanskt till exempel. När man serverar, man filmar en bakifrån, när man serverar så har man, och så går man lite onaturligt långsamt och lite rörelser är lite softare och så här. Så det var en massa sådana liksom tekniker, vad kameran är och sådär. Så var det kul. Ja, det låter riktigt spännande. Vad jobbar du med nu? Kommer vi få se dig i mer filmer, eller är det tillbaka till musiken eller vad? Alltså, just nu så är det tillbaka till musiken, för att jag håller på med min tredje skiva. Så det är konkret just nu, och sen så ska jag vara med i en dansföreställning faktiskt. Jag ska inte dansa, men jag ska vara med och sjunga och vara på scen och avsen dansföreställning i Malmö. Okay. Som heter The Feeling of Going, som går upp i slutet av oktober. Eller på, när kommer den tredje skiva ut? Början av nästa år. Efter dansföreställningen. Vem skulle du vilja spela dig i filmen om ditt liv? Vad svårt, hur skulle det vara? Jag tycker mycket om Isabelle Huppert. Vad är det för att göra det? Isabelle Huppert eller... Jag får ta henne då. Jag tycker hon är grym. Sina kommer från bygger på ge filmtips till besökarna. Har du själv någon favoritfilm du skulle kunna tipsa om? Ja, massa olika. Jag älskar att kolla på film. Matchpoint har jag alltid gillat. Och så gillar jag nästan alla Karos mycket filmer. Mannen från Lärbro och de där. Och så gillar jag Grisliman. Pianot. Utvandrarna, som jag lyckas vara med. Edward Scissorhands gillar jag jättemycket när jag var liten. Det var min favoritfilm när jag var liten. Är det en bra film? Mm. Så kommer du försöka, hur ser det ut? Kommer du
absolut. Filmvärlden är fantastisk. Den är så, det är sånt enormt lagarbete också. Mm. Där alla jobbar så hårt på sina olika håll. Och det är sånt stort konstverk. Mm. Som med alla med scenografin. Och, jag tycker faktiskt det är synd att nu sen när det är PR från film så får bara skådisarna regissören all cred. Men alltså, som till exempel i den här filmen så är det en fantastisk scenograf som heter Josefin Åsberg. Mm. Som har liksom byggt upp hela Monikas hem i studio och jobbat som enormt mycket. Okay. Så det är så mycket, det är häftigt med film tycker jag, att det är så många folk som... Som är i bakgrunden och ja, och så gör det som de är bra på, så blir det här helhets... Okay. Ja, nej, det var faktiskt alla frågor jag hade.